Ja, men god morgon på er allihopa och välkommen till en ny video här på Tarvagård med mig Niklas Tarvainen. Ja, nu är jag ute på gården då och här har vi våran nedbrunna lagård som brann för 4 veckor sedan. Men om allt går som det ska nu så är det på väg att vi ska få det här bortrivet. Vi har fått kontakt med en lokal grävare här i byn som är beredd att ta på sig jobbet. Och vi har fört en dialog med försäkringsbolaget så att nu ligger ju beslutet hos dem helt enkelt. Men det lät som att det inte var omöjligt att den här lokala grävaren skulle få ta hand om den här bedrövelsen. Och han är van med såna här jobb så att jag tror att det kommer bli jättebra. Och jag vet folk som har anlitat honom förut och det har blivit bra resultat efteråt. Och tanken med allt är ju att precis allting här bortöver, lagorna var ju 25 meter lång. Så att det är mycket brandskrot och skit bakom där. Allt det ska ju saneras bort. Alla plåtar här runt om som ligger, gammal träspill. Och allt sånt där då. Och självklart så ska ju också djuren tas reda på. Om det nu finns så mycket kvar efter dem. Och för er som inte vet då så var det ju 53 stycken djur som omkom i den här branden. Vi har ju 2 kaniner, riktiga överlevare, som vi hittade 16 dagar efter branden. Och ja, de har överlevt av ett mirakel. Så att... det är ju häftigt alltså. Det är helt sjukt egentligen när man tänker efter hur de har kunnat överleva i den där hettan. Med tanke på att jag har ju varit inne i lagården och vet hur förfärligt det ser ut. Men vi hoppas nu att vi får ta bort det här och att vi kan påbörja en ny kula och en ny lagård så småningom. Men först så vill man ju liksom återställa platsen och få bort skiten. Det är liksom prio 1 för min och Malins del just nu. Någonting mer som förolyckades i den här branden, det är ju faktiskt våran fyrhjulsdrivna bil. Som, ja, ni ser ju bara, rutan är ju helt kraj och avsprucket av värmen. Den stod helt enkelt för nära parkerad vid lagården. Och tittar man på fronten så, ja, den är ju inte särskilt snygg. Alltså allting har ju i princip brunnit upp här. Här framme och lyserna har smält och däckarna har väl i princip nästan exploderat av värmen. Och jag kan säga att den här bilen luktar väldigt mycket inuti också. Så att det är bara att inse fakta att det finns ingenting att göra åt den. Utan den här bilen ska helt enkelt skickas på skroten. Och även våran gamla skåpbil som vi hade vart ju också förstörd i branden. Så den valde ju försäkringsbolaget att lösa ut. Men på tal om bilar nu så åkte vi och köpte en gammal Audi. Den här Audin är från 89, så den är lika gammal som mig, snart 34 år. Det som är fördelen med den är ju att den är sjukt rostfri för att vara en sån gammal bil. Sen är den även helt galvaniserad under. Och så bäst av allt är ju att bilen är skattefri. Väldigt fräsch inuti också. Men vi har ett problem med den och det ska jag försöka lösa här idag. Och det är det här luftfiltret. Här under sitter det en luftslang. Och den är inte tillräckligt tät. Vilket gör att bilen liksom gasar av sig själv lite grann. Jag tror att det är det här som är problemet. För att tittar man under här så vet inte om det syns så bra där. Så ser man att den är ju lagad en gång i tiden. Ja, det gör att den tjuvluftar och då blir inte gaspådraget så som det ska vara. Det är ju antingen det som är fel eller så har vi otur, så är det ju ett gashusspjäll tror jag det heter som har gått sönder. Och då blir det en dyrare historia. Men jag tänker att steg 1 är ju att försöka lossa det här och byta ut det här röret.
Ja, som sagt, jag var ju väldigt osäker om jag hade köpt rätt dimension på det här röret. Men det hade jag gjort faktiskt. Gamla röret ligger här. Och det är jag som har varit på och tejpat med sån här aluminiumtejp. Men det verkar ju inte funka alls uttaget. Det här röret har helt enkelt gjort sitt. Så att det är väl bara inse fakta att det är läge att slänga det i soporna. Jag vet inte om det här ska sorteras som metall, men jag tänker att jag gör det i alla fall. Så får jag anta att jag har gjort väldigt rätt på den fronten. Sen måste jag gå in och hämta en kniv och skära av det nya röret, för det var en halv meter långt och det behöver jag ju inte. Jag kanske behöver 20 centimeter. Och så sen så hör vi en hund som skäller här också, så jag ska försöka få henne att bli tyst också. Vi tränar ju henne stenhårt nu på att vara ensam men inne själv. Hon har lite svårt för det här. Så att vi ska försöka se om vi kan trösta henne lite grann. Tjosan, nu höll jag på att flyga ordentligt här och halka utanför. Ja, men nu har jag varit inne och hämtat en kniv för att skära av röret. Hunden har blivit lugnare och tystare. Det är jättesvårt att träna en hund att vara ensam när de är lite äldre. Så har ni något tips så tveka inte att kommentera det här och hjälp oss lite grann. Vi tar tacksamt emot alla era tips. Det gör vi verkligen. Så har ni tips på hur man får en hund att tränas på att vara ensam hemma, så ge oss de tipsen, då är vi väldigt tacksam. Nu tar vi och fortsätter med bilen. Så där, då har jag lyckats trä in röret på den nederdelen. Och nu ska jag på något sätt måtta rätt så att den tar sig in här på överdelen som sitter däremellan. Jag skulle tippa att det räcker ju med kanske 15 cm rör. Känns som att 50 var lite väl mycket. Men vi ska se om jag lyckas med detta. Det blir nog svårt att hålla i kameran samtidigt. På något sätt får plats. Nu ska jag alltså då gå dit. Vi tänker oss att vi kapar den. Yeah. Här är ungefär till att börja med. Det var ju lätt att skära av i alla fall. Nu har vi ju en stump ifall jag misslyckas. Så har vi en extra stump här också. Hej, nu ska vi se hur vi nu ska lyckas med detta. Man önskar att man hade minihänder deluxe, känner jag. Oj, oj, oj. Det här vart trångt. Nu om man ska börja tvärtom så att man börjar med den som är upp till. Jag tror bara med att jag kan lyckas med det här. Det var inte lätt. Nu då. Jo, men efter lite om och men så verkar det som jag har fått dit den där nya stumpen. Jag vet egentligen inte om man kanske skulle ha haft en slangklämma för att klämta åt den. Men alltså, den verkar ju sitta väldigt bra. Så att nu är jag tillbaka med den här luftslangen då. Och så får vi se om det här går till sig. Nej, men och just när det gäller det här med att meka bilar så jag har ju absolut ingen erfarenhet av det. Men sen vi skaffade gården också så ändrade vi ju lite livsinställning kan man säga. Och det här med att bli självförsörjande eller självhushållande mer kanske. Att bli så självhushållande som möjligt är ju vårt mål. Och i det så ingår ju även det här med att och meka bilar. Det handlar ju om att göra ett försök själv innan man lämnar in den på verkstad. Men det handlar ju om det här med att kapa kostnaderna så mycket det går och använda egen arbetskraft istället för att anlita en mekaniker. Och mitt resonemang har alltid varit liksom att när det gäller bilarna så ska jag alltid göra ett försök själv. Och går inte, nej, men då får man ju liksom bara inse fakta att man saknar kunskap och antingen ber man någon privat om hjälp eller så skjutsar man bilen till en verkstad helt enkelt.
Men just det här att vi har sparat extremt mycket pengar på just det här att, att våga testa själv. Och även om du inte kan, så det finns mycket YouTube-klipp som hjälp. Och kanske du har någon som du känner som du kan ringa och liksom be om hjälp. Så att gör ett försök och spara pengar. Och sen när man liksom gör ett försök och lyckas, då växer man otroligt mycket som människa också. Så att våga kasta dig ut i saker som du egentligen inte tror att du skulle kunna klara av. Men då så, då gör vi ett försök att starta bilen igen då. Ja, nu går han ju betydligt mycket finare än på tomgången än vad han gjorde tidigare. Han lever sitt lilla egna liv lite grann fortfarande. Men sist då gasade han ju på ordentligt. Alltså han var uppe på över 3000 varv. Och det är han ju inte nu. Han verkar gå relativt stabilt på tomgången. Ja, jag tror vi får känna oss så nöjd som vi kan bli där. Just nu i alla fall. Så får vi, ska jag testköra den här till jobbet idag. Och se om den sköter sig. Ja, och från bilmek till lite getstängsel då. Vi hade äran att träffa av det här på blocket. Och få köpa av både grind. Det är två stängsel. Ett är lite så här titanstängsel, så det är lite bättre. Det är även någon sån här saltstenshållare. Elaggregat. Ja, verkligen ett startkit för att börja med getter. Och som sagt, våra grejer vi hade, de brann ju upp i lagården. Så att det var ju perfekt att vi kunde hitta det här på blocket. Så det är vi oerhört tacksamma för. Och till och med att den här personen som sålde det här, han valde att möta upp oss. Så vi fick åka lite halva vägen var, som man säger. Och ja, nu har vi lite grejer för att någon gång i framtiden få starta upp med jätterna igen. Så jag ska ta och tömma bilen och lasta in i boden här bakom mig. Bilen tömd. Några nya tittare här på kanalen har ju frågat om att få se lite grann av gården i övrigt. Det här är ju våran förråd / vedbod. Så på högra sidan så är det ett förråd och här inne kör vi vedbod. Vi har lite planer på den här vedbodsdelen för den är väldigt stor nämligen. Och se om vi kan möjligtvis bygga om den till någon form av lösdrift. Alternativt att vi kanske sätter hönsen där inne. Det vi vet är liksom att när vi bygger den nya lagården nu efter branden så kommer vi ju inte att ha hönsen tillsammans med andra djur. De ska vara på ett fristående ställe. Och det är ju för att de dammar väldigt mycket och det är stor brandrisk med höns och det är mycket städjobb. Så att vi vill liksom att de ska stå på ett separat ställe. Och anledningen till det också är ju att vi vill att de ska få så mycket utevistelse som möjligt. Så att det ska vara lätt för dem att gå ut till hönsgården och ja, få leva livet än att vara instängd inomhus hela tiden. Ja, men hörni, nu idag så det har gått några dagar sedan jag filmade sist och det är söndag idag. Jag går fortfarande i pyjamas, vilket känns jätteskönt. Men det har som inte hunnit hänt så mycket sen sist jag filmade, utan det som har varit då är ju att vi igår lördag, då hade vi en massa kalas då för vår yngsta dotter har fyllt år, så det har varit som kalas hela dagen. Och så sen så idag söndag så har ju vi suttit med de här listerna
För, oj vad solen sken. De här listerna för vad som vi förlorade i branden, alltså gårdslösöreslister och personlösöreslistor. Så att vi är faktiskt typ klar med dem nu, vilket känns jätteskönt. Nu tänkte vi att de skulle få vila till på onsdag, och på onsdag så sätter vi oss med pigga ögon och går igenom allt en gång till innan vi väljer att skicka in det. Nej, men det känns skönt att det där blir gjort och att vi får skicka in det där och börja föra en diskussion då med lösöresmannen som hjälper oss med det här. Så att det är jätteskönt att det är som gjort. Innan vi avslutar den här videon så vill jag berätta någonting jättetråkigt. Tittar vi in här nu så har vi bara en kyckling igen. Ni hörde rätt, en kyckling, och det känns jättetråkigt att de andra två har gått och dött. Och vi fattar ingenting. Vi fattar verkligen ingenting, för vi har sett dem picka. Och den har ju liksom gjort sällskap med den andra kycklingen, och de var inte skadade på något sätt. Så att vi har verkligen ingen aning varför de här två kycklingarna som vi fick har dött. Det är det mest märkligaste vi har varit med om på hur länge sedan som helst. Och att det kom så många dagar efteråt. De har ju liksom mått bra varje gång vi har tittat in. Och så sen när vi kollade in imorgon så låg ena död. Och då tänkte vi att ja, men vi har väl haft lite otur då. Och så gick det bara en dag till och så låg den andra död. Det här är jättekonstigt. Men den här lilla krabaten, den mår ju jättebra. Och växer och blir stor och... Ja, äter, dricker. Ja, det är så mystiskt det som har inträffat. Så nu blir det till att leta kycklingar igen då, så att du får lite sällskap. Men problemet med det här just nu, det är ju att nu måste man kanske hitta en kyckling som är lika stor också. Så att det är ju inte bara att hitta en kyckling nu, för tar vi någon som är mindre... Och den här har blivit mycket större. Då är det frågan om den liksom börjar trycka ner dem och picka sönder dem. Eller att det blir ovänskap liksom. Så att vi är verkligen i ett dilemma här. Det känns jättejobbigt. Så att ja. Men vi får fundera snabbt på saken och se lite grann vad som kommer däran helt enkelt. Vi får helt enkelt hoppas att vi hittar en lösning på det här med kycklingen. Så får vi se hur det blir helt enkelt. Till veckan som kommer nu så är det ju väldigt mycket för mig att göra. Jag ska faktiskt iväg och spela 4 spelningar på en vecka, så att det blir fullt ös. Och på det här nu så har jag även 3 dagars musiklärarjobb också, så att jag kommer vara fullspäckad. Malins vecka vet jag inte riktigt hur den ser ut. Jag tror att hon har en lite lugnare vecka än förra veckan, så att det lär väl bli hon som får ta över vloggandet den här veckan. Ja. Men det är väl det som händer och sker. Hoppas att Malin kanske kan ta tag i lite odling till veckan som kommer. Det hade ju varit gött att få komma i kapp lite grann med odlingen. Men hörni, jag vill i alla fall säga tusen tack för att ni har tittat på den här videon. Tumma upp och prenumerera om ni vill följa vårat återuppbyggnad av nya lagården och allt som händer och sker här på gården. Ja, jakten på ett mer självhushållande liv helt enkelt. Och ja, livet efter en brand, eller vad säger man? Ja, det blir väl det. Ni får följa om ni följer den här kanalen. Men hur som haver, må bäst, så ses vi i nästa video. Tack och hej!